vänta. Okej, det står vänta. Ni kanske vet det. Configure. Vi ser det så istället. Slipper det stå som esigt. Jättefint. Ja, en liten himmel där bak också. Ja, jag kom precis hem i princip. Och jag har precis ätit så att jag har inte hunnit fixa till grejerna. Så jag ska bara kolla till David lite grann och se om vi kan finna en Skype bara. Så vänta lite, kommer strax. Vi ser det så istället. Slipper det stå som esigt. Jättefint. Och en liten himmel där bak också. Ja, jag kom precis hem i princip. Jag har precis ätit så att jag har inte hunnit fixa till grejerna. Så jag ska bara kolla till David lite grann och se om vi kan finna en Skype bara. Så vänta lite, kommer strax. Vi ser det så istället. Slipper det stå som esigt. Jättefint. Och en liten himmel där bak också. Ja, jag kom precis hem i princip. Jag har precis ätit så att jag har inte hunnit fixa till grejerna. Så jag ska bara kolla till David lite grann och se om vi kan finna en Skype bara. Så vänta lite, kommer strax. Eko, super eko. Det kan vara eko nu, vi har stängt av den. Ja. Ah, okej. Okay. Vi är ju på livestream här. Ja, det är det som är ekot. Ja, så det är okay. Segt eko också. Ja, riktigt segt eko. Okej, men... Förlåt, logga in. Ska jag ringa upp David också? Logga in, har du startat upp? Nej, jag vet inte hur man gör. Okej, men den kommer ta om typ av sig. Kan ringa David så länge här? Jag kan koppla in den i den här. Ja, det kan du. Det är den... nej, det är ingen hårdare myter, alltså det är den här. Fast vi måste koppla in den och sådär. Ska vi sitta bak? På sidan, där. Hej, hej! Ja, nu hör man bara oss, det är det meningen. Vi satt vid samma mikrofon. Nu ska vi ringa lilla David. Speciellt om han svarar. Jag ser att du går med headset också. Och webcam också. Det är men jag märker att David, han svarar inte på Skype! Jag var bara blåd och inte ringde! Jag ringde ju! Nu ringar han igen, okej. Hej! Är det så det går när du försöker ringa mig och det inte ringer på mitt skärm? Fan vad jobbigt det här är försöket också. Nej. Eller så kan det. Okej, vänta, jag sätter mig på headset där. Låter bra. Så. Hej David. Hej Marcus. Hej! Vad gör jag i ditt kök? Vad du gör i mitt kök? Du sitter och spelar. Ja, det låter bra. Nej, det jag egentligen gör är att försöka hitta... chatten. Den är rebindad, jag har ingen aning var den ligger. Rebindad? Kan ni inte få enter? Rebagdad? Ja, rebagdad. Ja. Okej, okay, men vi kör igång direkt här. Vi skiter i introt helt eftersom vi har ändå slösat tillräckligt. Vi har slösat 4 minuter, det brukar ta längre tid än så här. Vi har slösat mindre än vad vi brukar göra och det här var vi inte ens beredda på. Behöver du hjälp? Okej, okay, vi behöver fixa lite till. Jag kommer alldeles strax. Ah. Okej, okay, för alla er i chatten som inte insett detta nu så är jag lite trött idag. Så jag tror jag har missat en sak här bara. David! Underhåll dem! Nej! Jag kan dräpa dem, det är det jag är bättre på. Ja. Ah. Nu ska vi se. Jag kanske borde dra upp streamen också så att jag ser vad fan folk säger.
backad ifrån alla jävla creepers. Nu så, jag måste öppna streamen lite, ge mig en minut eller två. Twitch. Dotcom. Nej, tv till och med. Så vi har ljudet det första vi gör. Det känns så otroligt äckligt för jag har... Nej, jag har vanliga texture packet på. Jag har default texture pack. Det är fan äckligt. Så äckligt. Kungen av Sten låter deprimerad. Kungen av Sten är lite trött. Han har jobbat idag. Så att, men annars är det inget fel på honom. Ta med Evelyn och David. Jag är redan här. Vad fan pratar du om? Det är så konstigt. Hur man gör en creeper. Det är en hemlighet. Vänta, vad säger du för hemligheter nu? Nej, det ska inte du. Nej, nej, nej. Nej, nej, okej. Doppar den i läskan? Att det gör det är ja, om du torkar armen bara. Served me well and you should continue until your death. Yes. Nu kan jag dra över till lilla Minecraft här. Här är Minecraft, ja. Yeah. Alltså, det du sitter och säger. Lilla Minecraft. Mm-hmm. Idag hade vi tänkt att spela på 90EQ i princip hela livestreamen. Vi kanske är inne lite på 90EQ Open i slutändan också när det börjar bli lite mindre folk. Men det som är planen just nu är i alla fall Minecraft på 90EQ. Yes. Det är väl mestadels... Och nu loggar jag in som en annan person. Ja, jag håller på att logga in som henne också. Så att det... Hon inloggar på varenda dator. Bara överallt. Okej, så då. Stäng av musiken. Jag har ingen musik på. Du. Ja, nu får jag... Fixa mitt finger till den här. Nu ska jag röra nytt tyck.se. Klarar inte av default texture pack. Nu ska vi se. Texture pack. Sådär. Sådär. Nu är vi klara. Att köra. Facecam, just det. Facecam ska vi fixa också. Det är bra att ni påminner mig. Logitech, wow. Nej, green. Ja, just vi har en green screen bort. Undrar om vi ska fixa den. Vi ska köra en layout. På topp ska jag ha mer. Bottom kan vara lite mindre. Right kan vara lite mer. Ska vi ha chroma keyer på där? Kanske inte gör så jävla stor skillnad egentligen. Ska vi se... Någon. Det ser ut så. Ah, det ser fortfarande bättre ut när det flimrar där, va? Än om det inte gör det. Kanske så här. Så är det ytterst lite flimrar. Okej. Okay. Det ser bra ut. Jättefint ut. Jag är i väggen, jag är i väggen. Jag har testat att över 100 gånger försöka fixa det här. Jag har börjat bygga en iron golem farm. Och man behöver villagers till det. Så jag har försökt trappa in villagers här, men jag har inte lyckats jävla bra. Jag har failat varenda gång, så jag rage quittar sist. det var inte kul. Det ska inte vara något eko på nu. Vitt jag vet. Om inte det är riktigt segt. Säker på att ni inte har på den två gånger om. Har du på streamen två gånger så är det antagligen eko. Nu ska vi se. Den här ska jag ha här. Jag känner mig ovanligt mätt i en livestream. Ovanligt mätt? Ja, jag brukar aldrig vara mätt och så blir man jättehungrig. Och sen vill man sluta livestream bara för att man är hungrig. Fair enough. Jag har ingen
Åh, vad heter den? Mitten av skärmen, stort kryss. Ja, Crosshair eller vad heter det? Ja, eller vad nu heter. Är det någonting jag har stängt av på den här eller är det bara min Minecraft-klient som har buggat? Det är antagligen din Minecraft-klient. Vi har inte stängt av någonting. Eller så är det ditt ketchup här kanske efter med. Varför springer jag på spåret? Jo, just det, för att det är lättare. För att det finns ett röjus här framme som inte fungerar, så det är ingen idé att gå till det. Jag hade kommit åt F1. Det är eko nu alltså. Hey, Evelyn, kan du gå in och kolla på livestreamen och se om det är eko? Men ät lite då. Det är exakt det jag har gjort. Det var ju det som var själva grejen med grejen. Jag har inget eko på streamen. Du har inget eko? Nej, men då är det inte det. Då är det bara någon som har ett väldans... är typ inga möbler i sitt rum eller någonting så att det ekar i rumsklang. Ja. Vad är du just nu? Om du pratar med mig så är jag på Norrthia-vägen, så att säga. Från Minnesota. Jag är... Exakta koordinater är att jag har 1200 block kvar, typ. Men det är 5 minuter. Ja, okej. Vad sa du? I den. Där är jag. Gud. Tack så mycket. Då ska vi se. Okej. Vad var det med vår potions, behöver vi? Det är guld, det kan vi lägga där. Potions. Jag sa att jag typ vid Understone just nu. Understone. Nu ska vi extra mycket potions så att vi inte failar med det här. Vi har redan failat 2-3 gånger innan. Jag tror det var 2. Vi kan ta vatten från det här. Så. Så lägger vi in ett jäst spindelöga, vilket vi inte har på oss. Där har vi ett jäst spindelöga. Nej, det är inte jäst. Där hade vi. Okej, okay. Jag hade redan färdiga. Då lägger jag tillbaka dem. Med det här jästa spindelöga ska vi lägga det i här och ska det koka upp våran lilla weakness-brygd. Eken ekar inte eken, för eken borde eka, för han heter eken. Nej, jag vet inte fan om det är... Jag tänker inte så ringa X-Wiz heller, oavsett hur mycket ni tjatar, för det är inte planerat att jag ska prata med han nu. Ta Evelyn in i samtalet. Skulle vilja, men kan inte, på grund av att jag inte har fått mina nya fina dynamiska mikrofoner. Jag skulle också vilja ha David i samma rum egentligen, men tack vare samma... Just sitter jag i Marcus kök med dörren stängd. Vi låste in David i köket. Jag inne på det. Vi låste in David i köket, det fungerar bra. Ja. Måste få ha någon form av inhägnad, vet du, annars. Ja, annars händer grejer. Nu har vi svaghet, nu behöver vi gunpowder på det för att göra den till en splash potion. Sen behöver vi också natt, när det börjar bli natt nu. Vi har nattcirkeln på cykeln. Alltså, fan vad det brinner nu. Ja, specifikt Anethol. Ja, Anathol är precis utanför muren i hur mycket som helst också. Men det är bara det området, typ. Ja, det är typ bara det området. Men jag tror det är för att det är 0-0-punkten. Så att det är de chanser att hålla sig uppladdade hela tiden. Därför åskar det där hela tiden. Så det spelar ingen roll för att ta bort det, utan det kommer också... Det kommer spammas ut igen. Nu ska vi se. Nu tar vi bort den. Vi tar bort den. Vi lägger av oss lite grejer, för det är skitstörande att ha så mycket grejer på sig. Och shit, jag tänkte inte på att lägga ifrån mig grejen. Jag kan inte ta en trip ner till mitt så kallade första castle. Så kallade, för att det är fan så jävla fult. Det är så fult, Marcus. Det är så fult. Jag tycker det är kul att du börjar bygga det när vi inte var bra överhuvudtaget på att bygga. Så har du liksom fortsatt på den designen och så har du liksom... Så här, har man blivit bättre och bättre på att bygga så att det har till slut blivit fult till slut. Det är många saker jag tycker är skitfult här också. Kommer du ihåg idéhuset vi hade?
Ja, just det. Ja, ja just det. Ja, no. Det ska vi inte tänka på för mycket, utan... Nej, nu, jag tycker inte vi tänker på det alls. Bra idé. Vi ska se, vad har jag för armor? Jag har ganska rätt armor. Jag kan du sätta om den också. Jag borde egentligen göra rätt armor här. Speciellt nu när X-Wiz skapar en jättebra fin farm. Jag har ingen aning var den farmen ligger. Måste ta reda på någon då. Den ligger i Nerethia. Oh, nice. Jag kommer in i mitt castle här igen. Jag ser det att... vet jag använder ju... Förr i tiden så var ju textured på slabs och cleanstone samma. Så jag har använt slabs bara för att jag har haft nog med cleanstone. Så det slabs lite överallt. Så vackert. Det har inte jag sett däremot. Men det här var typ alfa. Ja, det var ju riktigt tidigt. Ja. Ja, David distar nästan. Vad sa du nu? Det är, om du snackar extra högt så distar du. Jag vet inte om du kanske ska sänka din mikrofonvolym i volymkontrollen. Lite. Ja. Då ska vi se. Vi har inte mycket grejer på oss. Vi har potions. Vi har en vagn. Vad sa du? Är det här bättre? Test snackar ganska högt. Jag vet inte hur högt du vill att jag ska snacka, men jag kan ju snacka relativt högt i alla fall. Okej, ja, det är mycket bättre. Det är distan lite där, men det förut distan mycket mer så. Ja. Här, då ska vi se. Vi behöver nog lite mer spår, tror jag. Eller nej, det behöver nog inte, för vi ska bara rikta honom till stället. Och om ni... jag har redan fått en villager här faktiskt. Han står där borta och väntar på oss. Han väntar på sin partner så att de kan para sig. Så jag kan få fler. Så det är det jag försöker få här nu. Du har ingen farm egentligen, utan du har ett par. Eller jag försöker få ett par. Du gör någon form av hor och hus helt enkelt, eller vad? Ja, fast fast ändå inte. Nej, jag vet inte om man ska kalla det ifall det är liksom, ifall det är, eller det är sant, det är meningen där också. Jag vet inte, det är bara ett hus där alla parar sig med varann. Mm. Eller det är rätt sagt en bur. det låter ännu värre. Ja, men jag tror alla småungarna där ute får en idé om hur... Ja. Vad är det jag behöver mer? Jag behöver ingenting mer. Jag har splash potions, jag har äpplen, jag har galler så jag kan borra in dem. Jag behöver nog mer staket där har vi. Så där har vi staket. Vi behöver också ett svärd. Ett svärd, jag har gjort så här, David. Att jag har fraktat in lite svärd från Kevins farm där han har fått det som rare drop. Att du kan bara klicka ut ett svärd här liksom. Ja. Oh. Eller om du vill ha en järnspada eller järnhjälmar så är det bara att klicka. Jag har mina diamantgrejer sen innan. Ja. Jag kan inte lika med ta dem. Ja, det är lika bra att ha ifall du redan har det liksom. Nej, du är ju min rustning från. Jag ska ha guldrustning. Nu ser jag ut som en jultomte. Jag vet inte, har du 90 GQ Statuebag på den datorn? Jag laddade just ner det och la in det. Okej. Alltså jag har inte Eken Edition så att... Eken Edition? Ja, jag har min egen version av texturepacket. Ja, jag vet, allting gjort av sten. Nej, det var lite extremt. Nej, jag har, du vet, jag har lite annorlunda obsidian och lite annorlunda bedrock som gör det mörkare. Ja, är det den där? För Sherrick, vet du. Ja. Här borta, David. Mm-hmm. Så har vi först en beacon som jag har lagt där för att kunna jobba snabbare. Sen har vi också jag har dekorerat den här tunneln också, har Evelyn gjort, ifall du inte tänkt på. Ja, den har jag inte sett. Den är lite finare här inuti nu. Mycket bättre. Den var bland den tråkigaste på hela. Ja, hela, alla tunnlar är så tråkigt. Men här i alla fall. Jävlar, ja. Har vi den simplaste iron farmen i princip. Den simplaste jag kunde hitta. Det var den som var på Wikipedian. Så att, det var den enda jag kunde hitta en bildguide på. För jag hatar att kolla på videos när man ska göra guider. Ja. Så jag tänkte att jag vill ha bilder istället. Så jag här har gjort den här. Och ska man ha i varje så här kopp som ligger av sidan. Så det ligger så här fyra stycken varje sida. Ja.
Där ska du ha 3 villager i varje sån. Och sen är den i princip klar. Så att, och då kommer det komma iron golems och spana här i. De kommer falla ner där under och där under ligger lavar och sen dödar de. Och sen hamnar all järn i hoppers som sen fyller upp den lådan med järn helt enkelt. Okej. Okay. Så att man kan få oändligt med järn. Fan vad nice. Vilket är jättebra. Och sen i framtiden tänkte jag då kanske göra en skyskrapa där med flera sådana här på varann. Jag tror det bara går att göra 2 på varann dock. Men ja. Så vilken rate har den? Kör den relativt snabbt eller är det väldigt långsam om man räknar med vanlig farm? Vanliga farmer brukar gå väldigt snabbt, men den här farmen går väl kanske, du får 2 stacks iron på 2 timmar eller någonting. Mm-hmm. Så relativt långsam. Det är därför jag gör den nära mitt hus så att jag kan jobba under tiden jag håller på. Det stod det som tips på också Wikipedia-sidan, märkte jag. Ja. Här har vi ett guldäpple i den här. Okej, vi har 3 försök på oss. Vi ska hitta en zombie-villager. Men nu när du ändå är här, då kan vi nog hitta en zombie-villager här istället för att solen håller på att gå ner. Så vi har en liten bit kvar. Vi kan egentligen bara göra det till natt, men det känns jobbigare att göra det till natt än att göra det till dag. För alla vill ha dag, ingen vill ha natt. Det är jag som har gjort det till natt några gånger bara för att se hur mina sol ser ut i typ mörkret, bara för att se eller vad man behöver göra typ. Liksom. Ja, men exakt. Ja, sova är någon sånt, ja. Ja. Men annars är det bara dag man köter. Vad är det? 15 000 eller sånt där? Jag slutade med helvloggarna på grund av bristande intresse. Jag tyckte det var askul i början. Men jag slutade, eller jag tröttnade på att göra samma sak om och om igen. Och det tog så lång tid också, så jag hann inte riktigt göra det jag ville göra, det vill säga let's play. Så därför slutar jag med helvloggarna. Och istället startar den här livestreamen. Vi kan ju ta frågor, svara på lite frågor kanske under tiden solen går ner. Man kan sätta hur många village farms på upp på varandra. Det är bara det är minst 64 block mellanrum. Ja, och jag tror det är liksom, jag är på 78 nu. Så lägger vi 64 på det, så tror jag inte vi kan lägga en till 64 innan det blir i 200 höjd väl? Eller kan man lägga 3 på varandra kanske? Det kanske går. Jo, men det borde funka väl. Nej, inte 4 tror jag inte det. Nej, inte 4, men jag tänker 3 kanske. Men 3 borde ju gå alldeles utmärkt. Fast det kommer bli väldigt fult också att ha liksom en skyskrapa mitt i centrum som är liksom ända till toppen av världen. Men ja, det blir väl inte det vackraste på servern, men nej, det blir liksom varit. Och sen också att alla andra byggnader, till exempel det tornet där uppe, den är liksom vid toppen av vad man kunde bygga på den tiden. Ja, exakt. Så eftersom det har blivit 3 dubbla nu, så känns det lite som att ett torn som skulle varit högre än det är liksom högre än alla byggnader i hela staden. Järnfarmer kommer sluta fungera i Minecraft 1.8. Ja, inte den här dock. Jag läste på Wikipedia att den här skulle fungera i 1.8 också. Det är en annan anledning varför jag gör den. Men de 2 snabbaste farmerna som folk har kommit på, de kommer sluta fungera i 1.8. Så vitt jag har hört. Jag kan ha fel, men det är så jag läste på Wikipedia i alla fall. Det stod att den här kommer fungera i 1.8. Och de hade förspått det också på något sätt. Jag vet inte. Ja, nej, det där, vad man nu ska kalla min grej där borta, var ju absoluta toppen i alfan. Ja, just det. Och sen så får man sticka till Creethal för att hitta nästa version av sten till topp. Ja. Men nu börjar det bli natt här. Stamsite, gillar du flygande åsnor eller kameler mest? Jag skulle nog sagt flygande åsnor. De ser ju bara bättre ut. Jag gillar inte att kameler har så här puckelryggar och grejer. X-Break, jag ser dina kommentarer, så han behöver inte hälsa någonting. Säg mitt namn. Alexandrio. Hej Alexandrio. Kan du inte skapa ett Instagram-konto? Jag ser ingen mening med Instagram. Jag kan lika gärna posta bilder på Twitter. Jag liksom, varför göra ett nytt Twitter-account i princip för bilder? Det känns som det Instagram är till för. Och att posta bilder på sin mat. Det är liksom så här, det är som att twittra bilder, fast du gör ett nytt Twitterkonto endast för att twittra matbilder.
sweet all the food. Jag gillar dig, Marcus. Du är schysst. Jag gillar dig med. Du är också säkert schysst. Jag kan inte veta, men du är antagligen ganska schysst. Eftersom du säger att jag är schysst, så är du schysst. Ja, det var schysst sagt. Ja. David, hur känns det att vara tillbaka? Mycket att göra. Jag har ju förmågan att bara se det jag har kvar att göra. Men minnesval börjar ju bli lite färdigt i alla fall. Så att det går ju framåt. Så att nej, jag har väl mina episoder. Men jag tog bort kanalen nu relativt nyligen. Så att det blir väl mer casual play, kan jag tänka mig. Ja. Marcus, får jag kalla dig Marcus Salosan? Kommer hans svar att spela någon roll egentligen? Oh, creepers. I love creepers. Let's kill them and let's sleep. Ja, XWiz säger också att den här kommer fungera, så borde fungera som den ska. Hittar du zombies? Jag hittar en creeper. Du hittar en creeper? Aha. I'm going to eat it. Ska du äta den? Så. Där är han. Han kan inte ta sig upp. Varför tog du bort din YouTube-kanal, Eken? Jag tog bort den för att jag ville få ett slut på det, kan man säga. Jag ville avsluta det. Det kändes ändå som en del av mitt liv som jag har gått förbi, så att säga. Och jag såg inte riktigt mig själv börja jobba på den någonsin igen. Och då tycker jag det kändes bättre att den inte är där än att ge folk massa falska förhoppningar hela tiden. Så nu är den helt borta och den går inte att ta tillbaka på något sätt, i och med att namnet nu är låst. Så att det låses efter ett tag. Ja, alltså, det låses, så jag kan inte ha ett konto som heter Ekenitgq längre. Men däremot tror jag att man kan det efter ett tag, väl? Det låser väl sig ja, jag tror att det är några månader som den låser sig eller sånt. Ja. Jag kommer inte riktigt ihåg. Där är en zombie. Men sen, jag hade nog, när jag väl får ny lägenhet igen då, så hade jag gärna börjat med mina streams igen, för det tycker jag är mycket, mycket roligare. Jag tycker mycket, mycket bättre om streams än vad jag gör att göra videos. Det är så mycket mindre jobb med streams, och sen så behöver man inte redigera. Nej, man behöver inte redigera, man behöver inte vara något tema direkt, utan man kan liksom bara... Man behöver inte ladda upp heller, det är liksom... Det är nej, exakt, det tar ju sån jävla tid. En vanlig zombie bakom dig nu, men det... Ja, jag har hittat lite vanliga zombies här. Det är en vanlig zombie bakom dig också där. Mm. Här. Det är två paskelett som jag kommer... Det är också en vanlig zombie. Det är det att det tar ett tag för en sån här zombie att... Ja, jag har sett några villager zombies i Minithal, det finns några stycken. Ja, det finns 5% spawn rate att de spawnar, så att vi får hoppas att vi lyckas hitta någon här. 5% chans. Nej, det ser om man inte kan förvara dem i någonting, så man typ inte kan haft någon form av cage eller något sånt där, så man kan faktiskt kunna transportera. Tänk dig en cage på en raid road eller något sånt där, så man kunnat göra allt i Minithal, för det är en sån jävla monster stone, så det finns inte. Nu är det ju bättre när jag har lagt till massa ljus, men innan så var det liksom... hur mycket var det? Det var säkerligen... alltså det kom ju hela tiden. När man stod där och skulle gräva bort golvet, vet. Ja, exakt. Nu kommer det absolut inte lika mycket. Nu när jag har fått in massa mer glowstone. Men ifall vi misslyckas med det här så går vi på dagen sen till min monster farm. Det finns en... eller inte min monster farm, men det jag har en spaner som ligger i Anathol. Okay. Som är zombisar. Och där har jag försökt frakta den från två gånger, men jag misslyckats på grund av, för det första, dagtid, att de har brunnit upp när de väl kommit upp till ytan. Det tar en stund för dem att förvandlas, så att det tar alltså 2 minuter och typ 60 sekunder för dem att förvandlas, vilket gör att det hinner oftast bli dag innan. Nej, det är ju bara och vi får ju i värsta fall göra det till natt hela tiden då. Ja, fast om man jag tänkte att man kunde göra så att man hittar en zombie. Man drar upp den till det huset som den ligger i, för att det är i ett hus det går ner. Så där inne i det huset kan man bomma in den. Och kasta de här potionerna och äpplet på honom.
Så att han blir, så han börjar transformeringen och sen täpper man förbi ytan så att det inte kommer in solljus. Ja. Så kan man låta han stå där ända tills han blir en vanlig. Och sen fraktar man via Railroad. För han är, alltså han är lika stor som oss. Han kan ju ta Railroad. Ja. Så han kan ta det lokala Railroad-systemet. Det var det jag gjorde sist också med min villager. Jag tog det lokala Railroad-stationen. Men eftersom jag inte hade en Railroad själv eller en vagn själv, så sprang jag efter. Och efter att jag sprang för sent efter, alltså för långt efter, så han sätta sig i ett rödljus där det kom en zombie som höll på att brinna av dagen fortfarande och dör honom. Den var ju sur. Ja, den är riktigt sur. Båda gångerna har jag liksom fått zombien, eller fått villagern, bara att de har dött på vägen. Ja. Så jäkla störande. Ja, jag kan tänka på det. Det låter ungefär som den gången när jag var i Nether. Madde hade ju precis visat mig hennes början av hennes sina slottliknande sak. Och jag var på väg tillbaka till Nerethia. Och så är jag på den här railroaden då. Så åker jag. Mm. Och så krockar jag en pigman. Okej. Okay. Så jag måste ju gå av då för att jag blev puttad åt andra hållet. Ja. Så går jag av och så hamnar jag framför min kart. Och sen så börjar jag springa tillbaka då. Och pigmanen går så snällt åt sidan. Och så ska jag hoppa in då precis vid power rail. Och så hinner den här jävla zombien före mig. Jag ser min jävla kart åka ifrån mig på fucking power rail. Och jag ser den här jävla pigmanen, eller vad zombie, eller vad fan det är, bara kolla mig rakt i ögonen medan han blir mindre och mindre och mindre och mindre. Så alltså han åkte verkligen snabbare än vad du sprang? Ja, jag sprintade och hoppade på 2 meters håll liksom, och det hjälpte inte. Så ja, det var speciellt. Sen kom jag ifatt en jävel efter ett tag. Låt oss säga att han inte kommer göra någonting på ett tag. För till och med vara en zombie ska han ha svårt att återanimera sig. Ja, jag bevittnar hela den händelsen i chatten. Mm. Oh, ja. Bevittna och bevittna, du skrattar ihjäl dig. Det är jag som ranger i chatten och allt man ser från Marcus är bara Okej, nu börjar det bli dag. Vi tar plan B. Gillar du tåg, Marcus? Nej. Jag gillar inte tåg. De ser läskiga ut. De ser verkligen läskiga ut, riktigt läskiga. Hänger du med här eller? Gör vi så också. Ändrar du tiden till natt? Yes. Varför försvann du här? Jag gick bak på den här grejen. Du vet, mitt laboratorium bakom. Ja, oh, yeah. All right. Det är inte ofta man med? Kan säga liksom mitt laboratorium bakom eftersom det är typ bara du och 3 andra som vet om det. Ja, jo. Jag var ju här när allting gjordes. Du hade så höga förväntningar på detta. Och förhoppningar. Och, så. Ja, och sen hade vattnet försvunnit också. Det var synd. Ja, det var så jävla synd. Det var riktigt snyggt med det vattnet. Mm. Snö är inne. Här var också vatten. Ja, våran värld har ju gått igenom en del då. Jag ska nog bygga upp den där grejen. Fast, alltså, det finns så mycket grejer som vi lämnar oavslutade. Jag stör mig så jävla mycket på det, så att... Ja, vi var i full gång och sen så bara, ja men Avalon och sen bara pff, in eller någonsin. Men nu har jag riktigt jävla lust att dra tillbaka allting här. Speciellt när Jakob också har kommit tillbaka till Understone, det är så jävla kul. Mm. Ja, gillar Jakob. Det här huset är det. Det är därför också det är en gamla fabrik, ja. Det var en av de första byggnaden här i NSO. Ja. Här nere. Som ingen någonsin har vetat, för jag höll den hemlig tror jag till mig. Så har vi en zombiefarm. Den är ganska värdelös dock, men den fungerar till att spana zombies. Ska du börja med lite andra spel?
Jag håller på med min testarserie. Den lär antagligen komma ganska ofta. Men förutom det så har jag inte riktigt några planer på det. Jag tänkte spela... vad heter det? Jag tänkte spela... vad heter det? Starbound. Oh, som är som Terraria i princip. Det såg jävligt kul ut. Men Jakob vill också spela. Vi köpte spelet och allting. Jag har inte öppnat ens dock. För att Andreas sa nej. Så det var vi tre som tänkte köra och Andreas ville inte köra och då blev det bara oss två och då blev det, kändes det onödigt, så att vi har inte spelat ens. Mm-hmm. Men ja, jag vet inte hur det blir med det. Jag skulle vilja köra det, men man kanske får hitta en annan partner i så fall. Sen Titanfall, jävligt kul var det. Jag lär antagligen spela det med vänner och grejer. Jag vet inte om jag någon gång kanske kommer göra något montage. Ja, det, jag kan tänka mig att det blir lite APB-aktigt montage där. Det ser intressant ut. Jag har faktiskt kollat på det. Jag tror att jag kommer försöka skaffa det sen. Jag vill testa det i alla fall. Ja. Jag vet inte, betan slutade igår, va? Annars skulle du kunna testa det hos mig här. Men jag tror den slutade igår, så att vi kan nog inte köra det. Men det var jävligt kul faktiskt. För att vara ett FPS-spel. Och jag spelar inte så jävla många FPS-spel, men det var faktiskt ganska kul. Så det kanske jag gör montage av i framtiden. Men då kommer jag bara göra montage av det just när vi spelar tre eller fler. Att det är... Jag lär nog aldrig spela det spelet ensamt. Jag spelar alltid liksom FPS-spel. Jag kan inte köra dem ensamma. Det går inte. APB går inte att köra liksom ensamt. Det är Battlefield, Bad Company. Det är ett LAN-spel. Det ska man spela när man LANar. Ja, jäklar vad vi spelar det. Ja, och jag tycker vi borde börja spela det igen ifall vi LANar och grejer. Ja, det tycker jag med. Men det är så enkelt att frakta också. Du behöver bara skärmar och PS3. Ja, och inte nog med det. Skärmar liksom har vi ju här också. Så att det... Ja, exakt. Jag har 27 tummar hemma så det är lite svårare att frakta. Så, för det första, okej, okay, en kan använda projektorn, en kan använda tvn. Då har vi två platser där. Ja, exakt. Så... Nej, vi var bra på det också. Vi var ju... Ja, det var ju fan bra. Vi kom ju överst på scoreboarden hela tiden. För vi inte gjorde det så var det någonting som gick fel. Uppenbarligen. Mm. Ja, det är det man kan säga. Om man är noob på någonting, då är det liksom inte att du är inte dålig på det. Du bara gör allting fel. Det är liksom, absolut inte samma sak. Nej, det är inte samma sak. För att om du är dålig på det, då är du... Bara allmänt dålig på det. Om du är skitbra på det fast gör alla fel du kan göra, då räknas du fortfarande liksom inte riktigt som dålig. Eftersom då gjorde du bara fel den gången. Här har vi en villager. Så, rädda honom. Låt han komma upp. Okay, let there be light. Gör det till natt nu. Ja, gör det till natt igen. Så. Han är efter mig tror jag, så att du behöver inte ens bry dig om honom. Men då kan du... Nej, det är bättre om jag täpper igen för sen. Jag bara går in i den buren och sen täpper igen. Men gör det så. Jag har den staket i andra och grejer. Han klarar av att hoppa upp här, va? Ja, det gör han. Jag har testat. Jag har redan dragit upp två stycken härifrån. Nice. Men jag failar bara gångerna. Så att... Ja. De har ju ett förbättrat AI nu. Så att de kan faktiskt gå rätt väg. Ganska långt. Fast nu går han fel väg. Vad håller han på med? Oh, det är för att det är spår här. De hatar att gå spår. Vilken mesig jävel. Okej, nu då. Här, det är inga spår där nu. Men jag ska lägga staketet här nere. Aj, slå mig. Vad håller du på med? Det får vara natt, va? Okej, bra. Ja, det får vara natt. Då går jag in här. Och då ska du gå in där. Fattar du det, eller? Ja, bra. Gå in här. Så. Nej, förstår du? Ja, var det bara för jag stod på det blocket liksom som staget var på? Aj, jag mördar mig. Vad håller han på med? Vilket var så aggressiv. Okej, så. Nu så hoppar vi upp på det här. Vilket man hoppar upp på steget här. Och då ska vi hålla i ett äpple. Och vi ska kasta en potion bara. Så, whoop, boom. Och sen den. Så, nu börjar han vibrera lite grann. Nu måste vi stå här i 2 minuter tills han blir normal. Jag sätter på partiklar också så att jag ser att han faktiskt håller på att bli normal. Jag har också svaghet på mig. Usch. Sätter det till natt igen så vi är helt säkra på det. Ja, en natt delar 8 minuter. Så att...
Eller var det en dag som var 8 minuter och så var en natt 11 minuter? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Ja, jag trodde alltid att de var lika långa. Mm. Axolite, jag vet. Testa WoW, eller testa WoW, det är nästan helt gratis. Nej, alltså, det jag har hört från WoW är att ingenting händer upp till level 20. Så att efter 20 är det när det roliga händer, liksom. 60. Nej, ingenting händer till level 60, liksom. Det känns som att WoW är ett spel, du måste vara 85 för att liksom kunna köra rätt. Liksom. Man spelar WoW för raids. Det vibrerar i Marcus bur. Dun, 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 dun. Mm. Microvolts. Ja, alltså så fort jag får upp min projektor och någon slags inspelningsmekanik i vardagsrummet, då kommer jag börja spela in PlayStation-spel. Det vill säga PlayStation 4, PlayStation 3 och Wii U. Jag har inte Xbox tyvärr. Och jag har inte PlayStation 4 eller, men jag planerar att skaffa det, därför jag säger då kommer jag börja spela in såna som så här Marcus testar och så här grejer. Och med Little Big Planet. Jag älskar Little Big Planet. Vi måste köra med Little Big Planet. Ja, vi körde väl det en gång. Du, jag och... Var det Jakob? Ja, jag tror det var Jakob. Det var den när vi körde den här... Jag vill inte vara din bästa vän, Marcus. Ja, Jakob och jag... Eller var det... Jag och Jakob värsta polare. Och jag som failade hela tiden. Som vanligt. Jag är inte bra på Little Big Planet. Eken har radioröst. Ja, du skulle faktiskt passa ganska bra i radio. Så illa. Det tycker jag är onödigt, Louise. Varför inte bara vänta till de explosiva spelen kommer ut istället för att sälja ditt PS4 och sen köpa ett nytt när det väl kommer? Och jag vill ändå ha ett nytt. Jag hatar att köpa begagnat, så jag kommer inte köpa dit ändå. Om elektronik ska man inte köpa begagnat, tycker jag. Nej, alltså jag klarar inte av att köpa någonting begagnat. Det är, oavsett elektronik eller inte. Liksom. Man ska aldrig köpa begagnade böcker, jag klarar inte av det. Måste vara nya böcker. Annars. Enda jag kan tänka mig att köpa begagnat är saker som inte existerar att köpa normalt. Typ ett NES. Eller SNES. Eller andra retro-konsoler. Mm. Jag hade tänkt köpa en NES av Andreas. Men det är ju för att det går inte att få tag i annars. Ja, det är inte helt enkelt nu. Ibland blandar jag ihop MLIM och MLP. Ja, det är ganska olika. Det börjar bli natt, Emma. Jag är inte loffa, kan jag säga. Nej. Alltså, nej. Om du är van med Xbox, då kommer liksom PlayStation-kontrollen inte vara så god att hålla i. Är du van med PlayStation dock, så kommer Xbox-kontrollen inte vara så god att hålla i. Jag är van med PlayStation, så att jag tycker den kontrollen är god. Och jag har inte testat PlayStation 4s kontroll. Den är ju lite annorlunda ändå än vad den brukar vara. Ja, den är ju större. Är den större? Ja, den är större. Okej. Okay. Också. Den är ju lite annorlunda också, men den är större. Varför slösar du bort en fredagskväll på oss? Du är väldigt snäll som offrar denna kväll för oss. Ja, jag skulle lika gärna kunna suttit här och kolla på en film och myst med David och min tjej och ha jättetrevligt tillsammans. Kör Little Big Planet och bara skratta för oss själva och inte lägga upp det på YouTube. Men jag vill också lägga upp någonting på YouTube. För det första, YouTube är liksom mitt jobb, tekniskt sett. Så, nej, det är inte ens tekniskt sett. Nej, alltså det är det. Det är liksom... Jag älskar att lägga upp grejer, och även när jag inte har lust att lägga upp grejer så gör jag det på grund av att det är ett jobb liksom. Så att det är därför det kommer upp saker. Åh, han blev ändrös! Det är därför det kommer upp saker hela tiden, även ifall man inte har lust. Så ibland så kanske materialet varierar lite på hur bra det är. Alltså oftast så är det likadant, eftersom även om jag halvtvingar mig själv att göra det så kommer det ändå vara kul att göra det när jag väl har börjat. Det är bara det att man inte har lust att börja med vissa grejer ibland. Men vi sätter en railroad här. Så vi har en railroad här, säger vi, som går in i den. Alla monster måste bort. De måste verkligen bort, för att nu, det var det som dödade mig sist.
Jag gjorde exakt så här förut och så var det ett monster där med. Så monster ska bort. De ska inte vara där. Vi sätter en vagn här. Putter in honom i vagnen. Så, och så puttar vi vagnen på honom. Så. Okej, här har vi en villager. Han åker här. Väldigt vackert. Alltså, han kommer inte upp där, men... Alltså, vi måste hugga sönder, va? Läggs. Nej, det finns ingen... Ja. Ja. Sådär, han åker tillbaka nu. Jum. Det är så jobbigt för att vagnen glider mycket bättre med en villager i. Eftersom den glider lika bra som vi skulle ha glidit i vagnen. Och inte bara 8 block som den glider annars utan någon i. Puttar upp han från de här små backarna. Sen hit. Sen har vi fortsättning av vägen här. Vi drar runt så här. Vi måste bara få in han i spåret. Så. Jag puttar lite då. Men däremot, kan du springa före här? Springa liksom dit bort och vänta på honom där. Ja, kör, kör. Jag puttar ut honom. Zink. För att det här var det som hände förut. Jag puttade honom och jag var ensam så jag kunde inte springa ikapp honom. Och då flög han iväg. Han är bakom dig nu så tänk på det. Mm. Det här är ju ett fint sätt att frakta personer på. Absolut. Ja, han kommer snart ikapp dig. Du måste flytta dig till nästa spår. Här kommer han. Vänta med att trycka där. Ja, de fungerar inte i alla fall. Nej, jag vet. Det är det som är så jobbigt. Så här. Det jobbiga här är att antingen måste han åka hela vägen bort till Hyper Express och tillbaka. Det fungerar. Eller så måste vi modifiera spåret lite grann. Ja, men det är väl bara att lägga ett spår här. Eller så bara lägger vi ett spår här. Ja, det kan vi göra också. Så. Det är inte den som... Ja, testa. Ja, det är sant. Det kanske är den som trycks. Ja, det är det jag tänkte. Att det kanske är den. Det bör ju vara den. I så fall kan vi lägga spåret så här, va? Ja, det borde gå. Så det kan vi testa, då. Tryck upp den. Ja. Här borta var han dog. Så här ska vi måste hålla med honom. Ja, vi måste hänga med honom. Annars kommer han att flyga ifrån oss. Ja. Oh, it's the big man all over again. Ska vi fortsätta på Sin City? Vi hade tänkt göra det. Malin kontaktade mig för inte så länge sedan att hon ville fortsätta på den. Så kan du ställa dig vid farmen och stå där som ett stopp för honom bara så att han inte åker vidare? Ja, sure. Jag kan börja skicka iväg honom, va? Skicka iväg honom. Han ser så trevlig ut. Så du blockerar allt, blir jättebra. Och så kommer jag blockera här bak ifall han råkar åka vidare. Så jag omringar honom helt enkelt. Ja. Stanna. Så, och så behöver vi ha han åka in på det här spåret. Så, åk in där. Yes, där kan han stanna. Så bra. Det spåret kan vi ta åt så länge. Okej, där har vi honom. Nu ska vi få upp han i... Nej, vi ska få ner han. Ska vi få han. Vi kan göra så här för att få det lättare. Vi bara gräver sönder lite grann här. Där är det huset vi ska in på innan i. Aha, ja. Så vi bara gör en nedgång här bara. Och så transporterar in han här. Så vi kör så. Och vi kan också göra en liten sån här också så han kan flyga in med vagnen. En liten ramp där. Ja. Så att han flyger iväg bara in där. Och där har du en till, ja. Nice. Ah, shit. Jag lade den för närvaron. Det går ändå att göra så här. Ja, creepy. Bakom där. Aj, ja, skitsamma. Jag har armor på mig så jag klarar det ändå. Mm. Så där kan vi köra. Josh, ja. You're an idiot. Och så måste vi ändå göra en sån här fin. Skitsamma. Jättefina railroads. Högsta klass. Så där. Nej. Så här ska det vara. Okej, putta ner den här. Zing, wing, yay. Nu har vi de två där. Gött. Awesome. Nu tar vi bort den här skiten. Ta bort hela spåret hela vägen bort på det. Ska vi ta bort kartan också eller? Ja, slå bara på kartan och inte på honom.
Och sen måste vi läsa upp hur man... Vad? Han är ju nere i marken! Jag vet inte vad som hände där. Hur föll han ner? Vänta, jag går in här och... Gör han? Vad jobbiga de ska vara. Han spånar säkert upp därifrån snart. Okej, men... pilar är någon skjut på oss. Vi... Eller de får inte dö här, rättare sagt. Så att vi borde nog kanske sätta ut lite mer facklar så att det inte spånar monster. Stänga av det också och sätta facklar överallt. Egentligen. Ja. Jag har ingenting på mig dock. Borde inte vara så mörka ställen här inne, egentligen. Nej. Alltså, det är inte så jävla mörka heller. Det kanske bara... Det spanar ju inte mycket, det spanar bara lite. Okej, jag måste äta någonting när jag blir hungrig här. Man kan inte få barn i marken, säger han. Nej, han har resit i marken, det är lugnt. Han kan få barn igen. Så vi ser. Ja, nu är han uppe igen. Ja. Men vi är så här då, bara för att... Så... Och så stänger vi här uppe. När du är med dirt så kan du bara fixa den där sista biten. Ja, det var exakt min dirt till slut här. Naturligtvis. Jag har cleanstone dock. Det funkar också. Vi gör bara en liten... Oj. Vi gör en liten sån där mur och så sätter vi en dörr där kanske. För jag har en dörr på mig eftersom jag tog bort en dörr där borta. Jättefin vägg av skit och sten. Så där. Nu ska vi se. De två ska para sig. Det ser ut som att de redan håller på att göra det, men vi ska hjälpa dem på traven. Vad behöver vi för att de ska para sig? Måste de para sig i ett ställe? Det kanske de måste. För vid Nyrkyrkan och Bree måste det finnas dörrar och dörrar måste ha sky access. Ah, så de måste vara uppe. Så de måste para sig i en sån korg helt enkelt. Helt enkelt, vi måste flytta upp dem dit igen. Suck. Mm. Jag kanske visar i alla fall om du hoppar över här. Om vi hoppar över här. Här nere är vart ironen kommer komma. Jag ska bara ta bort den här lite snabbt så de inte råkhoppar över den. Så. Nu kanske de råkhoppar ner i marken. Så, jag dödar ett par skelett som ramlar in här, tror jag. Ja, golmsen kommer dö här och så kommer det falla ner i hoppers och så bara fyllas upp här. Mm. Så ser man att liksom, folk har dött här. Så upp här måste vi ha dem. Hur får vi det på lätt sätt? Ska vi köra en railroad här nere eller? Ska du in dem i dem? I de kopparna som ligger bredvid här liksom. Frågan är ifall det är enklare att bara köra ovanifrån. Jag är osäker dock. Vad var det du sa nu att... Eller det beror på vad... Är det inte där precis där uppe vid för små pooler så att säga bredvid? Är det där du ska in dem då eller? Ja, det är där ja. Jag ska ha tre i varje. Men de måste breeda och de kan tydligen bara breeda i de kopparna. Alltså där det är så mycket dörrar. De måste ha dörrar. De gillar dörrar, de älskar dörrar. Okej, okay, så de är dörrkåta. Men... Okej, okay, yeah. Ja. Men jag tror det är väl enklare att köra... Under här? Ja, det borde väl vara det. Det beror på, vi måste göra upp dem hur som haver. Ja, jag vet. Så man kanske bara ska köra en skitful väg över allting som bara är en skitstor väg, liksom. Ja, exakt. Kan du följa efter det på något sätt? Jag kommer inte ihåg det. Nej, det är bara via railroads och så. Men vi kan göra så att jag går och hämtar massa rötet material så bara gräver vi dirt över och bara bygger en bana över allting. Jag hämtar massa power rails också så vi slipper att putta dem upp för en lång back. Ja, det blir bra. Så vi ser. Vi har inga power rails där. Jag hade lite dirt där. Dirt där också, dirt där. Power rails har vi där, 64 stycken, det räcker. Och vi behöver också redstone torches, vilket vi antagligen har i den här lådan där. Okej, jag har allt. Let's go. Heppego. Så nu, vad jävla där är fattas så långt. Ja, skitsamma.
Nej, inte platt. Stavelsens villager. Jag tycker man ska se skyltar under tiden man skriver dem. Villager. Ja, det var rätt. Okej, vi bygger bara en väg därifrån upp så här. När vi kommer dit och så går vi bara genom marken, genom allting, genom staden, genom sönder hela skiten bara. Ja ja, nej, nu ser det inte som om någonting kommer att vara helt i alla fall. Här. Här är jättefint. Och så går vi bara höger upp här och så går vi över railroaden. Så vi förstör den också. Oj. Och så rakt in i en kopp. Det jobbiga med det här är också att jag tycker nog vi ska secure de här kopparna också innan. För att... Köra staket runt om där ovanpå. Ja, eller någonting sånt. För att det känns som att monster kommer vilja döda de här villagerna. Ja, det var det jag tänkte också. Men eller så stänger vi in dem med en fackla. De har varandra en fackla in i ett mörkt rum. They will survive. De har så sky access, säger de. Där så. Men det får de ju inte heller här inne, väl? Jag kanske ska ta och söka upp vad som faktiskt behövs. Breeding villagers Minecraft. Behöver oftast aldrig söka om Minecraft, för det är alltid det som den menar ändå. Behavior, mating and population här. Villager will mate depending on the valid number of valid doors. A valid door is any door within the city radius with the number of outside spaces within 5 blocks in a straight line. Okej, det måste vara ljust utanför dörrarna. Det är det som räknas. Så alla de här dörrarna som ligger i den här grejen räknas som att man går in i det och sen är det ljus utanför och då blir det sunlight där. Eller så måste jag... Nej, det kan det inte vara, för att de här kopparna sitter ju bredvid. Jag är inte säker på om man kan ha den här marken. Det är den. Glas har vi i alla fall. Vi kan sätta glas ovanför när de har flygit i här då. Det låter jättebra. Men... Vi får sätta ut railroads. Har du bara blivit tyst nu eller har din mikrofon eller internet kapats? Nu tror jag hör dig igen. Hallå? Tjena. Hej. Hej. Du typ försvann. Ja, jag vet. I was missing, but I'm here now. To terrorize all of you for a task. No, yes. I mean no. Nu ska vi se här. Här. Kör vi så. Så kör vi railroad med power rails här. Har du torches också? Eller har yes, du... jag har torches. Okay. Och sen... Du är förberedd helt enkelt. Ja, jag har gjort det här 3 gånger innan. Jag har bara misslyckats för den då. Så nu har jag haft allting på mig. Amen. Så nu ska vi ta en vagn. Vi öppnar det här så de... De kan inte, om de rymmer då kommer de åka upp liksom i där. Och så ska vi bara putta in en sån här snubbe där. Gå iväg. Varför har du så mycket skägg? Eller är det en kappa som ser ut? Okej, in i den. Sen sätter vi på det här spåret. Och han är inte i koppen, vilket jag planerar. Jag planerar att slå först sönder den här vagnen. För att sen putta in han i den koppen. Vilket han nu är i. Okej, bra. Där ska han vara. Nu behöver vi en till. Gör det idag. Gjort. Gött. Kör vi vagntekniken igen. Vi lägger vagnen där. Hoppa inte ner på den vagnen för då kommer den åka upp. Den här villagern, han är helt galen. Han springer runt överallt. Men
Han vill någonstans. Vill han till den andra villagen? Han kanske vill para sig. Okej, vi kör en annan taktik. Vi kör... den här raideren ska svänga. Gå hit. För någon gång kommer han gå på här. Sådär. Gå in i vagnen. Var en hygglig liten villager. Och gå in i vagnen. Okej, kör så här då. Där, bra. Inte åk ut. Okej, han kommer upp nu. Jag hörde zombies. Är det zombies uppe? Nej, jag ser inga. Aj, han slog till sig. Okej, det kommer nästa där nu. Ja, jag har honom här. Så sönder hans vagn. Och putt i han. Nej, han springer iväg! Nej, lägg av, lägg av. Sluta! Han sprang bara hit. Han har fastnat. Okej, så länge jag pratar med han så kommer han vara still. Ge mig dirt. Eller jag kanske kan prata med honom. Ja, okej, jag pratar med honom. Du bygger en väg som att han bara kan gå ner i det hålet någonsin. Han kan inte gå någon annanstans. Vi behöver bara putta ner han på rätt väg. Kan du flytta det lite? Nej, det behövs inte. Vänta, jag bara puttar upp han här. Han kommer säkert puttas upp på blocket. Upp på blocket. Nej, fan, jag måste bygga en väg. Okej. Okay. Ja. Jag bygger rail här. Dit och sen tar vi bort den här railen. Lägger han så. Okej, så om man åker den här railen då kommer man där så. Putt in honom. Så, okej. Vi är safe. Vi bara puttar upp han här. Vi kan putta in han med vagnen. Fan, skitsamma. Vi behöver bara få bort vagnen efteråt. Och det kan vi nog göra. Är de parar sig redan? Han kan para sig i vagnen. Kolla, de parar sig i vagnen. Eller så vill han para sig. Nej, de parar sig där när det är så. Vi gör så här. Jag hugger bort ett block här. Oj, shit, båda två. Ja, det strömmen är en låt annat. Slå sig under den här vagnen bara. Så att han andra också kan vilja para sig. Ska jag ta den vagnen också. Så. Och sen kan de para sig i fred i sin lilla kupp där. Och så sätter vi glas över dem här. Det blir bra. Så där, jättefint. Nu kan ni para er i fred. Det låter jättebra. Och när de parar sig nu så kommer de antagligen få en jätteliten, liten son som springer runt här. Vilket betyder att vi behöver fler villagers. Frågan är då, ska man ta villagers från den här koppen? Det kommer bli svårt. Det kommer bli extremt svårt. Så att jag tror vår bästa satsning är att faktiskt bygga en railroad från det andra huset. Och bara feeda in villager i de här gångerna. Mm. Vilket kommer ta extremt lång tid. Sant, men... Så det är antingen gör någonting väldigt svårt, men det tar lite tid, eller gör någonting väldigt lätt, fast det tar lång tid. Och hur lång tid tar det för dem para sig? Vad håller de på med? Jag vet inte. Fortfarande förspel. Ska vi se. Du menar starting a villager deep. Eller, det menar starting a villager deep underground, such in a cavern or a burning buried ravine. It's not feasible. Nu gör de det igen. Eller är det bara en som vill, den andra bara liksom inte vill? Ingen av dem. The ones they have said they stay with the mate. Any remaining children grow up. Okej, så de ska egentligen mate nu. Är det för att vi har block på sina här? Det verkar inte vara någon som har skrivit någonting om hur man... ifall det behövs ha luft emellan här. För det kan jag tänka mig att det behövs. Jag menar, de här dörrarna här nere, de ska ju representera hus, liksom. Ja.
Så det känns lite som att... Kanske ta bort ett av blocken i alla fall. Vi kanske behöver göra så här. Pickaxe för snabbt. Det är så här att dörrarna faktiskt leder till baksidan. Ja. Däremot kommer koppen här nu, tror jag. Ja. Koppen är precis bredvid. Så här kan vi inte göra. Den här bak... Oh, just, den är inte ens fylld. När kommer koppen? Kan du ställa dig där? Vi ser här. Men jag står på koppen nu. Kan jag gräva ett steg till? Där är de, okej. Då tar vi och gräver det här blocket. Upp. Och tar bort det där. Så, nu är det som att det är en liten intern byggnad här. Vi sätter block där också. Det borde det inte vara. Sen kan vi bara bygga upp oss här. Så nu är det jättefina block där. Parar de sig eller? Ja, verkar så, men... Marcus, det var så skön russ att man nästan somnat till den. Ja. Jag hoppas inte det betyder att jag är tråkig. Ja, just det. Folk är inte här för att se på streamen. De är här för att gå och lägga sig, typ. Ja. Ja, men jag kan inte sova. Jag lyssnar på Marcus. Nej, de skriver här att det kan ta tid för dem att para sig. Okej, men då låter vi dem hålla på ett jävla tag. De får honka donka ett ganska långt tag där. Vi tar nästan, tror jag. Ja, vi tar och bygger en liten mer officiell raider kanske. Vi, nästa gång vi kör så tar vi och bygger upp till den raidern ovanför och så kör vi andra vägen så att, ja, det blir lättare. Så att han kan komma här och sen bygger vi om den här lilla vägen så att den leder upp till den vägen. Ja. Vilket vi borde kunna göra på ett ganska någorlunda lätt sätt. Vi jag kan ska göra det ta lite godis och komma någon slags. Yes, yes. Ska se så. Kan den gå? Sen kan den gå här och då behöver den gå dit. Och vi har facklan där. Så vi behöver... ja, det är skitfult med alla de här raid rollsen. De ska inte vara kvar. De är bara där för att sätta ut just de här grejerna. Liksom. Samma sak med den här raiden här. Ovanför. Jo. Jag har bara livestreamat lite grann, vet du. Okay. Jag menar, du har ju varit med lite och så här grejer. Just det. Nej, det Neverstort kommer aldrig kunna sluta. Däremot, dricka så var jag gött nu. Men jo, du kan hämta sånt. Nej. Det behövs inte. Okej. Okay. Du vill ha det typ här då? Vi ska ha den direkt upp dit och inte någonting där här nere. Utan... Ja, vi skippar den där nere helt. Mm. För att så kör vi från det här hållet istället. För det hållet är säkert. Okay. Båda railroadsen fungerar, eller båda rödljusen. Och det är närmare också, så att... Och nu har jag gjort att... Nej, nu har jag inte alls. Det är den här railen jag ska gå på. Jag har tyvärr att du påminner mig. Jag har gjort att den går från höger rail nu. Ska den inte göra? Den ska gå därifrån. Är det Evelyn med högerköken nu? Ja, tack så mycket. Jag hämtar fingrar. Nu hörde man att David kom tillbaka. Så ja. Hej. Yo. Var du var det någonstans? Jag har bara hämtat godis. Ah. Vad sånt godis. Mm. Never stop, så du aldrig kommer någonsin sluta nu. Nej, det går inte. Det är synd. Jag sätter den här radaren åt andra hållet nu så att vi kan köra nästa kopp. Den här pickaxen är ju för snabb pickax. Vi kan nog köra hit. Och den riktar sig åt det hållet.
Ja, vi kan bara köra den rakt ner. Det skit samma om. Dag. Dag. Står du bara där med vagnen och käkar godis så här. Du har liksom godiset i vagnen. Ja, ni kan sänka kvaliteten ifall det laggar. Nu eftersom ändå David håller på och käkar massa godis och vi ska bara gå och hämta en ny villager, så tänkte jag att jag kör en reklam här. Så shit, nu råkar jag trycka på någonting annat. Okej, okay, det är bara bättre om jag kommer in här. Jag kör en reklam här, så vi ses om 30 sekunder för några. Alla kommer inte se den. Så, show we in reklam. Reklam! Jag tycker det är kul när de säger så bra. Så, vi drar hit. David. Kommer jag. Ja. De säger så här att blocket innanför dörrarna måste ha ett tak. Alltså, hur kan de då breeda i villagerna? För där har du ju tak på. Men jag tror det är att villagerna kan breeda sig oavsett. Det är bara att huset måste ha... eller... Vänta, upp ett tak då? Mm. Ja, det är ju lite weird. Fast jag tror att du måste ha ett block kvar. Jag tror att det är så att... alltså jag har ju aldrig gjort det innan, men... Om jag har öppet här... Jag tror att dörrarna sitter åt det här hållet. För att det ska räkna den här sidan som utsidan. Så det här räknas som utsidan här. Och så är liksom det här stället insidan. Eller så är det tvärtom. Men eftersom dörrarna sitter åt det här hållet så tror jag den räknar liksom. Det är en liten pojke här nere nu, så det är lugnt. Är det en liten pojke här nere? Mm. Jaha, är du där nere och hittar den? Nej, jag kollar, de har parat sig. Jaha, du menar där nere? Mm. Ja, gött. Men då kunde de ändå para sig då? Yes. Vad gött att det inte behövdes några irons för det. Jag trodde det skulle vara typ guldäpplen eller någonting. Det enda jag inte forskar i Minecraft... För jag är ganska kunnig om Minecraft, men när det väl gäller breeding och potions så är jag väldigt kast på det. Det är ett helt nytt område för mig. Så ni vet det. Så att ni inte bara tror jag är helt dum i huvudet. Och här är Evelyns fina utegrejer också. Och titta, man ska åka fort! Mm! Nästan så jag missade det. Sen åker hela chatten kommer höra mig äta never stop i vad är det, 2 timmar. Okej, hela chatten får tänka sig nu att det är inte never stop han äter. Han knaprar sönder sina tänder. Tänk det istället. Den här vägen här hade jag tänkt att vi kör den upp till den vägen ovanför istället. Ja. Du kan gå ner där och leta efter en zombie villager slänge. Så kör vi dubbla taktiker samtidigt. Låter som en plan. Låter som en väldigt bra plan. Nom. Låter som en plan. Nom. man måste lämna det i fred och gå iväg ett tag. Ja, okej. Okay. Så kanske det är att de vill ha lite privacy. De vill hålla på med sina dörrar ensamma. Då tar vi bort det här. Det är jäkla svårt att hitta. Att inte slå sönder 2 block när man har en sån här pickaxe. Nej, så du har en... En femma. Mm. Det är svårt. Jag fattar inte hur det kunde komma på rödljusen. Menar du tekniken bakom då? Eller hur vi kunde komma på att vi ville ha det överhuvudtaget? För det är väldigt lätt tanke på varför vi ville ha det från början. Det är ju liksom bara att vi hade 2 rödljus, eller 2 vägar som korsar varandra. Det var det. Det är liksom hela logiken varför vi kom på att vi ville ha rödljus. Sen hur vi uppfann dem har ju varit en lång historia.
Det har funnits så många tekniker och har funnits så många sätt att göra det på. Däremot, jag har aldrig sett en annan server, speciellt inte någon engelsk server, som haft haft såna här railroads, alltså lokala vägar med rödljus eller korsningar, om man ska vara helt korrekt där. Jag har aldrig sett någon annan server ha det. Så att det tycker jag är lite liksom coolt, att det ändå känns som att det är lite våran grej. Det har blivit våran grej. De flesta, alltså jag har sett korsningar, men jag har inte sett två vägskorsningar. Alltså det, jag hade sett när det är två vägar, en som leder fram och en tillbaka liksom, alldeles så här höger trafik och så här grejer. Jag har sett korsningar med en väg, och jag kan tänka mig att de flesta kör med en väg, eftersom det är liksom, antingen kör man single player, eller så om det är på en server så tänker man inte att alla liksom kommer köra railroad på samma ställe samtidigt. Mm. Det finns ingen som tänker så, utan det är liksom... Men det är någonting som vi hade direkt när Power Rails kom. Ja, även innan Power Rails. Ja, även innan där med fuskgrejer och... Ja, det var... railroads. Bug boosters, sorry. Så liksom, vi hade ju bara en tanke att vi ville ha en railroad igenom staden. Inte ner till våran gruva, inte liksom till en annan stad. Vi ville ha en railroad i staden, för att man kunde inte springa på den tiden. Och det var, gick så jäkla långsamt att ta sig till ställen. Så istället gjorde vi en railroad så man kunde ta sig lättare till ställen. Det var första tanken. Nu är det mest för att man inte vill springa och hålla inne knappen. För att man springer nästintill snabbare, lika snabbt som en railroad. Men den är lite snabbare. Ja, den är lite snabbare. Men om man, har man speed också så är du ännu snabbare. Ja, då är du... Men alltså man springer nästintill lika snabbt. Det enda som är jobbigt är att du kan inte göra någonting under tiden. Men om du åker railroad nu så kan du liksom, du kan gå till Skype och twittra och allting liksom under tiden medan du åker. Och det är det som är lite godare då, man kan multitaska med en vagn i sätt. Men det är rätt kul ändå. Att vi har haft så pass mycket... Så pass en lång historia av railroads. Ja, 3 års historia av railroads. Ja, det var typ bland det första vi gjorde. Ja. Vi gjorde det i alfa liksom. Det var alltså, vi gjorde det 2 veckor efter Servant Starters. Mm. Det känns som att vi gjorde det 1 år efter Servant Starters. Det känns att tiden, de 2 första veckorna, vi spelade så mycket att det kändes som de 2 månaderna var ett helt år typ. Vi bara spelade. Ja. Men vad gjorde vi? Gick till skolan, gick hem och så spelade. Mm. Det var bara det, så. Och det var så jäkla kul. Och det är den känslan jag börjar få tillbaka lite nu. Och det är den känslan jag också vill få tillbaka genom att ha en gemensam dag då man ska spela. Fan, jag creepar här. Liksom. Och jävlar. Den kan inte spränga upp så här spawners, va? Nej. Nej, det hoppas jag inte. Inte vad vet. Det skulle ha varit en pain in the ass. Mm. Flytta på facecamen till nedre vänstra hörnet. Kommer se sjukt mycket bättre ut. Tror verkligen det. Ska jag testa det? Kommer vara i vägen för chatten? Ja, den är i vägen för chatten då. Det vill jag inte ha den. Det brukar folk alltid klaga på, så vi kör inte så. Det är little bat. Ja, en bat, hörni. Nu kommer det zombies här på en gång här. För det är man svär också. Ja. Jag kör bara de här svären bara för att de har fått dem liksom, så att det är lika bra att använda. Ja. Det lät så att du knäckte någons nacke för du knaprar på en sån här never stop exakt samtidigt. Jag säger jag never stop nu. Okej, det gör. Var det här som fingrar? Och väcklar de så ut, va? Eller? Pocky. Jättefet Pocky. Mm, asfet Pocky. Lägg sån här i Pocky-paketen så. Jag har 33 levlar. Oj, jag har 30. Stå här ett tag, jag ska bara springa upp till ditt bibliotek och enchanta. Okej. Okay. Det är enda stället man kan enchanta i, nu vet jag. Det är ganska status ändå.
Jäklar vad det brinner. Alltså, vi måste fuskhäka bort den plattformen uppe sen också. För det är en aktivitetometern. Och den är fuskad fram så den borde fuskas bort också. Och för er som inte vet vad det är, så det är... enda anledningen att den ligger där är för att det är på 0000 värde. Det är noll i alla riktningar. Och det gör att den chansen som är där, eller de chansen som är där, de är alltid uppladdade. Därför hade vi aktivitetometer där, så den räknar hur många sekunder folk var inne. Men den kopplingen som är helt gjord i Redstone, så räknar hur många som var inne och hur länge de hade varit inne. Låg, alltså... Den var hackad fram på grund av att det var en vad ska man säga, att det var som ett plugin till servern. Det är inte någonting som en spelare ska bygga liksom. Så men nu eftersom vi inte använder den aktivitetometern längre, så måste vi också hacka bort den så att ingen får det materialet som ligger där, för att man får inte ha det materialet eftersom det är hackat till sig. Det är helt enkelt allting som är hackat fram, det är det som måste hackas bort också. Och det är ju bara i sådana tillfällen som det faktiskt är hackat överhuvudtaget. Eller fuskat. Då får man inte räkna bort Sherrick. Ja. Alltså du har fightats mot zombies, säger jag. Jag fick knuff och heligt ett på den här, så den kommer knuffa bort folk. Eller knuff två till och med, så om jag slår det här så bara... Boom. Flöver shalom. Bats överallt. Behöver bara ett slag, men de är så jävla svåra att träffa. Jag vet vad jag är nu. Det hålet här förresten. Mm. Upp där. Det hålet har du fyllt ner så här skelett från och grejer. Ibland. What shit? The fuck? Okej. Det känns som creepers inte är lika farliga längre. Jag tycker vi tar och blockerar av här. Kan vi lika nu ju. Jag menar, vi behöver aldrig ha några creepers att komma härifrån. Där. Och här finns asmycket sånt. Vi kan lika gärna blockera av här överhuvudtaget. Ska alla gå till mitt håll. Han bytte till dag. Aj, jag behöver hjälp här. Tror jag. Ja, just det, jag har knuff på det här svärdet. Okej, jag började inte så mycket. Det är så här, om de liksom staplar upp på sig, då är man typ liksom död. Bara att har man knuff på svärdet och de flyger åt helvete när man slår ett slag på dem, så är det inte så jävla farligt längre. Och vi kan ta förbi hålet upp och så det kommer folk därifrån. Så. Okej, fint. Vi kanske ska öppna upp lite här också. Nej, det blir ljusare då. Fast vi kan sätta facklan längre ifrån. Nu är det mörkt som fan. Vi sätter den där istället. Nej, vi sätter den ännu bort där. Sätter den. Så vi får försöka kolla så är ganska mörkt här. Jag tror det står ljusvärde här. Vad är... Kanske det gör. Osäker på det. Men i uppdateringen så kommer det komma nya rörljustekniker igen. I alla fall inputs. För då kan man ha så här, man kan få en redstone-signal av vilken rotation man har ett item i en item frame. Nice. Så att du kan helt enkelt ha ett åtta vägs rörljus. Med en item frame, så du cirkulerar vilken väg du vill ha, så att du kan knappa och åka iväg. Ganska cool faktiskt. Ja.
Vi väntar på att få en villager. Eller en villager zombie. Så vi sen kan göra till en villager. Och här fick vi barn. Och en villager, här har vi. Döda de andra bara. Mm, jag försöker. Så. Jag måste bara lägga staketen i mitt inventory. Så. Kom upp här. Nom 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 nom. Du vet att du vill. Jag tycker också att rails borde gå och lägga på trappor. That would be wonderful. Alltså du vägrar gå in här nu? Nej, nu kan du. Okej. Okay. Nej, nej, dagljus! Natt, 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 natt! Ah shit, vi har inget vatten eller någonting va? Åh! Oh. Det var nära ögat. Okej. Okay. Men. Han är verkligen dum i huvudet. Aj, han puttade upp mig. Okej, okay, det skulle han kunna gjort egentligen. Okej, okay, nu. Zombies. Alltid. Okej, zink, dink. Och zink, zink, zink. Okej. Nu bara vänta. Nu kommer det ta 2 minuter för att konvertera igen. Vad ska vi se? Kolla vi ut över New Mexico. Alltså. Vad kan vi göra så länge? Vi kan täppa förbi taket här så vi faktiskt kan stå här på dagen också. Det kan vi göra. Jag går upp på taket och täpper förbi ovanifrån. Jag passar honom så att han inte... Här har vi. Jag täpper förbi alla de här luckorna som jag har. Mm. Alla fönster. Det brinner på taket massor också. Så där. Och här har vi. Så. Sätter du lampor ut inne också? Kanske var det du sa. Nej, jag sa att jag skulle passa zombie. Ah. Jag har satt upp lite lampor lite över då, här och var också. Okej, så då har vi det här nu. Du darrade mer än zombien när du spelade in din amnesia-grej. Ja, det gjorde jag. Jag är så himla lättskrämd. Körde A Machine for Pigs. Men det var inte lika bra. Ja. Okej, okay, vi har träffat förbi. Testa att göra dag. Ja, funkar. Goodie. Okej, okay, men då kan vi börja dra in fler zombies. Dra upp fler hit. Fast däremot lär vi behöva göra nya burar. Vi får göra en bur till varje zombie, för jag litar fan inte på den här zombien. Kan zombisar öppna grindar? Ingen aning. Tror du inte det? Men ta inte mitt ord för det. Har du staket? Här, ta lite staket. Så. När vi väl har en zombie sen så kör vi gå igenom tekniken. Så att här, så kommer jag springa här med zombien efter mig. Då kommer jag springa ut hit, täppa förbi där och då täpper du ut bakom. Okej. Okay. Så att han fastnar. Så blir det lättare. Okej, okay, så. Railroad måste försvinna lite mer så.
Så att de inte korsar upp varann. Sådär. Nu ska vi gå ner och hämta Zompis igen. Han kommer ändå konverteras under tiden vi är här. Så vi har chans att skaffa en till direkt. Så kör vi två åt gången istället så att det går lite snabbare. Okej, let's go. Vi funderar på om vi kanske går in på 90GK Open lite senare. Men vi kommer inte göra någonting mer än det. Det vi planerar att vi kör på 90GK nu liksom. Ja. Det är väl huvud... Jag är inte det du, Sad. Jag tror inte det. Jag kan se livestreamen lätt här. Så det är antagligen du som har lite knastrigt internet just nu. Nej, det kan inte öppna grindar. Bara ta sönder dörrarna. Okej. Okay. Vi får hoppas vi har mer tur med en sån här nu. 5%, det känns ändå som ganska mycket. Av 100 zombies borde 5 av dem vara en sån. Okej, det kanske inte är så mycket. Jag tror att jag dricker lite Red Bull så länge. Bara så ni vet så dricker jag bara Red Bull just på livestreamsen. Bara för att hålla mig på mer vaken. Det är det enda. Jag dricker inte Red Bull överhuvudtaget annars. I princip. För det är, var en som... jag kan inte ihåg vad den var. Men det var någon jag känner i alla fall som trodde att jag drack massor med Red Bull. Bara för att de hade bara sett mig dricka Red Bull hela tiden. Och hade bara kollat på livestreams. Så... Jag ville bara säga det. Ja, det är farligt att dricka för mycket Red Bull. Det är just därför också jag säger det. Jag dricker inte alls mycket Red Bull. Jag har lagt av med energidrycker i allmänhet. Mm. Inte jättenyttigt. Nej, det är det inte. Wow. Det är svärdet du har, det är bra. Det är bra att de studsar tillbaka då. Mm, det är skitbra. Du har också fått upp lite levlar nu, ja? Inte 33. Så det är inte så tillräckligt, eller inte 33? 33. Jag har never stopp i munnen. Okej. Okay. Ja, men då kan du ju också enchanta dig. Det har ni inte tjatat redan. Aha, det har... vi ska väl ha för något. Men det ser inte en tjat ut i lys... Eller gjorde det? Okej, okay, det lyser. Hela din rustning lyser. Bane of Anthropods 3. Fan, den här knuffgrejen är det bästa som finns på ett svärd. Ja, eller hur? Fan, jag har aldrig haft det innan. Aldrig tänkt på att en tjat med ett svärd. Känns inte som det kan bli det. Fan, alla energidrickor är ganska... Alltså, de kan vara farliga i större mängder. Fast däremot socker är egentligen också farligt i större mängder. Så att, alltså allting är farligt i större mängder. Det är liksom... Man bör ju inte sitta och äta en hel påse Nevers. Nej, man bör ju inte göra det. Speciellt inte en scream. Jag är 21 år och jag har druckit alkohol, men jag har inte, alltså jag gillar inte alkohol, och enda gången jag har druckit det så är det bara liksom för att testa om jag gillat det. Så att det är liksom, det är bara testgånger. Varje gång jag testat så har det varit lika äckligt, så jag förstår inte liksom vad. Jag gillar inte alkohol också. Ja, det är det självklart. Jag kan tänka mig att cider. Cider är liksom okej med alkohol i, men jag tycker cider som inte har alkohol i sig är godare, det vill säga... ja, det kallas inte cider när det är det, eller vad kallas det? Ja, men det är dryck med ciderkoncentrat typ. Ja. Eller ciderkaraktär. Till och med. Ja, säg nu. Jag har aldrig tittat om cider heller. Men öl dock är väldigt gott.
Jag har ganska ofta streams. Just nu senast har jag inte haft så himla mycket. Men alltså, om man räknar alla de streams jag har haft på fredagar, så har jag haft kanske dubbelt så mer emellan i veckan. Det är bara följa mig på Twitter eller följa mig på Twitch. Så kommer du kunna se. Eller kommer du... Jag tror man kan ställa in så att man kan få ett sms när en stream går igång. Så det är bara det att jag säger det inte på lika stor skala. Så det här är bara de officiella streamsen. Och sen ibland när jag har lust att streama så gör jag det också. Jag gillar kebab. Det måste vara rätt kebab dock. Det måste vara kebab som finns i en pizzeria här nere. Kom igen nu. Kom igen då. Ja, sen vill du köra. Kom igen, kom igen. En riktig segor nu när jag var här nere själv och stod det där så här lång tid. Bara för att vara med. Eller så är det bara för att streama. Han bara försvinner. Han bara, jag är kung. När gjorde du 90 EQ-servern? 2010 i oktober 25. Första eller 19 till 21 någonstans. Vi är inte helt säkra på datumet. Jag tror vi har sagt officiellt att det är 21. Men jag tror vi har hittat bevis på att det är 19. Så att ni säger emot lite sig själv där. Ja. Så jag tycker vi kör 20. Mm. Låter bra. Jag vill in. Får banna folk i chatten. Ja, det kommer se. Hur många procent av tiden spelar du spel? Spelar du in det när du spelar? Ofta spelar jag in spelet när jag spelar det. Jag har inte så himla mycket tid att faktiskt spela spel. Speciellt nu när jag har flyttat så måste man göra ganska mycket annat. Men jag kan väl säga att jag spelar spel... lika mycket som jag spelar in det. Det vill säga att jag spelar utan att spela in lika mycket som jag spelar att spela in. I princip. Det är väl någorlunda så det. Jag går upp och kollar det går för. Vad har du för gamingmus? Jag har en RAT 7. Jag vet inte vad den... Den heter bara RAT 7. Från Cyborg. Ni har samma mus. Ja. Den är bra. den nyare RAT 9 eller trådlös. Jag gillar trådlös. Jag gillar inte heller trådlös. Ska inte vara trådlöst. Nej, absolut inte trådlös. Nu har jag sitt jävla tangent på nu RAT också. Men det är Cyborg samma stil. Ja. Ser ut som Transformers allihopa. Ja. Alltså det är oftast att tangentbord ser ut som Transformers. Fast aldrig går att transform. Ja. Det är synd. Man ska kunna tillbaka en knapp och ska transformera sig själv. Kan ni visa de första husen och 90 EQ som fanns i de första online-avsnitten? Jag tror... Vi sa de är borta. Många av dem är borta. Mm. Tror du det gamlaste huset är typ Town Center? Eller är... Nej, det är... Och på vad man klassificerar som hus. Byggnader i allmänhet så är mitt castle längst upp på toppen Elstra. Jo, det är det nog. Ja. Det byggde vi nog innan Town Center. Mm, det byggde vi typ först av alla. Det blev inte klart innan Town Center då? Nå. Osäker. Kommer inte ihåg. Ingen som säger sådana. Vad de på med? Och morötter får man då. Det är bra. Jag har fått en morot. Ni är så tysta och lugna då. Ja, chatten är hur bra som helst då. Vi har ändå 2500 pers. Vi har minskat 1000 pers sen vi började de här fredags livestreamsen. Men ja, det är nog självklart att det är liksom högst hype i början. Jävlar vad det kom tre skriver på ett ansikte. Att hålla kvar 2500 pers är fortfarande bra.
Och jag var lite segare med att lägga upp videon idag också. Jag la upp den 3 timmar innan livestreamen. Det var inte så jävla bra. Ja, min mest tittade video är The Dropper och den har ungefär 3,3 miljoner visningar. Ja. Det är helt sjukt. Jag vet, Jeb har retweetat den. Och alltså 80% av alla tittare på den är engelska. Liksom. Så att, det jag tycker är kul med den är att hur... Det känns fult att säga att folk är liksom dumma i kommentarerna, men de undrar, alltså de klagar på mig på att jag pratar på svenska när det står att titeln är att det står Swedish på engelska i titeln. Anledningen att det står Swedish på engelska är för att engelsmän ska förstå att det är på svenska. Det är liksom de säger emot sig själva. Det är liksom, de säger liksom, ja, men varför är den här videon på svenska när det står står svenska på engelska? Jo, för att ni ska förstå att den är på svenska. Det är liksom, det känns så dumt. Det... Världen är full av idioter. Ja, och så säger de, alltså riktigt man, 90%, alltså 80% kanske av kommentarerna är såna kommentarer som är så här bara roses are red, violets are blue, this title is in English, the video should be too, typ. No, nej, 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 nej. Oh, oh, oh. Han är efter dig, han är efter dig. Oh shit, du laggar mig så mycket. Ja, jag laggar, jag trodde jag dödade honom först, ja. Men jag laggade så jag missade. Okej, du är den som han är efter, så att jag går bakvägen sett. Hoppa förbi mig då. Jävla zombiejävel. Kom. Jag gillar inte trådlösa musar för att man måste byta batteri på dem. Och jag ser ingenting. Alltså tråden är aldrig i vägen ändå för mig. Så att, alltså det... grejen är att den tappar ju allting också. Jag menar, har du en trådbunden så vet vi att den kommer att fungera. Ja, så där, den kan ju tappa sin anslutning och grejer så. Den måste gå ungefär så. Ja, jag ska komma. Där. Nej. Var shit, du laggar lite. Det här är trådlöst. Davids nät just nu är på trådlösa. Det är därför han laggar fram. Det är ett perfekt exempel varför jag gillar. Ja, exakt. Men okej, vi kör upp en så här. Och så nu har vi den sista flaskan här. Jag får inte missa den här. Så kör det där. Jättefint. Och ett äpple. Så. Nu måste vi nog stå här och vänta på han, för han får inte unloadas i en chunk. Alltså hans chunk får inte unloadas helt enkelt. Vi kör timeset 0 för att vi vill ha dag ute. Vi vill att alla monster ska döda när vi redan kommer dit. Mitt keyboard just nu är Microsoft Sidewinder. Tror man säger det så. Jag tror det var Sidewinder först, men det är tydligen Winder. Jag hade ju min gamla mus var en Sidewinder. Var det? Ja. Okej. Anledningen att jag har det här istället för mitt gigabyte tangentbord som är mekaniskt och grejer är för att det pajade, konstigt nog. Det fungerar att koppla in, lamporna lyser och allting, men det går inte att trycka någonting. Jag vet inte om det är drivrutinerna som kanske har pajat, men det ska ändå liksom ha standard drivrutiner, att det ska ändå fungera att klicka oavsett om du har installerat drivrutiner eller inte. Det ska ändå vara plug and play helt enkelt. Men det fungerar inte, så att jag vet inte vad som har hänt där. Det var väldigt liten livscirkel på det. Tangent på det ifall det ska paja så snabbt. Men hur länge hade du det? Hur länge hade du det? Ett halvår kanske. Men då gäller ju garanten. Ja. Fast jag har ingen garanti för att jag fick det av Gigabyte. Jaha, nej, då är det inte. Men ja, man kanske kan fråga efter ett nytt, jag vet inte. Men det är skitsamma, jag vill inte ha. Jag vill inte riktigt ha det tangentbordet. Jag vill köpa det tangentbordet från Cat någonting, vad heter det? Rock Cat. Som alla lampor är individuellt belysta med LED-lampor, du vet. Så man kan ha så här lifebar och grejer i tangentbordet. Det verkar ascoolt. Fast det kostar mycket, det kostar 1,7 eller någonting. Så det är väldigt dyrt. Man kan också välja vilka switchar man vill ha på sitt mekaniska tangentbord, vilket är riktigt gött där också.
Ja. Du, jag märkte att om du har ett visst program kan vara vad som helst, så måste du stänga av det programmet. Det fick mitt att sluta fungera. Om du märkte att du har ett visst program kan vara vad som helst. Känns inte som att program ska hindra tangentbordets elektroniska delar att fungera. Nej, inte nog med det, så känns det att det är just den meningen liksom, vilket program som helst kan du stänga ner så kommer det fungera. Liksom, då måste det betyda att varje gång jag startar program då så kommer det ringa till slut. Rockcat rockar. Ja, det verkar så faktiskt. Ja, just det är Mad Cats som gör de här musarna nu, ja. Det är inte Cyborg som gör det. Emers, kan du inte ha en dag utan Whiteley så alla som har IP kan komma in när de... Nej, tyvärr inte, för att det förstör mer än vad ni tror. Det gör att ni kan sno världen genom att ladda ner den från att komma in på världen. Även om ni hamnar i adventure mode så kommer ni ändå kunna sno saker ur kistor och ni kommer ändå kunna döda folk och så vidare. Så... Ni är opelitliga helt enkelt. Ja. Ni vet hur det blir när man släpper in för många personer på som man inte känner på samma server. Det går inte. Nej, om man inte har miljarder med plugins, vilket 90GK Open är till för. Yes. Gillar du hästar? Ja, det gör jag väl. Det är liksom... De är neutrala. Vi står här uppe och så här överbevakar. Oj, de båda. Ej, båda blev sådana också. Oh, nice. Vita hockar. Det är han här. En skriven bok vill han ha för en smaragd. Varför en skriven bok? Vad vill han andra ha? Papper. För en emerald. Papper för emerald, ganska bra. 33 stycken. 33 stycken papper, jäklar. Vad är saken värt egentligen? Okej, vi behöver frakta. Så, vi kör det här först. Knuffa han på en vagn där, va? Så måste vi hänga med han ganska snabbt efter. Jag lägger en... Går han knuffa? Eller ska jag dra hela vägen? Nej, han är skönt. Så. Wow. Nu måste vi hänga med han. Det här kommer gå snabbt. Så är du beredd? Zuv. Nu åker han. Han är efter dig. Akta dig. Railroaden, vi kör framåt den här. Så när han hoppar i där så kör vi fram. Jag springer vidare. Du trycker fram. Ni kör vänster nu då. Alltså. Ja. Kommer han upp här någonstans? Där. Vad fin han är. Oh shit! Och en zombie där. Ah, han åker för snabbt. Han kommer inte in med det. Okej, vi är vid Goron-stationen. Ja, slåss mot creepers här borta. Och så åker vi åt det hållet. Here we go. Och han är på väg. Han kommer åka upp för den här lilla backen nu. Och förhoppningsvis rakt in i koppen nu. Hoppas inte någon går AFK på den här vägen sen, för att då kan man rakt in i koppen. Stäng av den sen. Ja, det måste vi. Och han är i, tror jag. Han är i, gött. Nästa. Yes, jag stänger här så länge. Ja, så. Jag har en minecart till, så vi kan ta bort båda minecarten sen. Kanske. Ja, vi tar bort båda sen. Det är bara, vi måste gå ner där vattnet inte lutar sig. Ja. Så. Okej. Och de här, de har... Jäklar, de har fått massvis med barn! Jävlar! Så kan du inte göra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Okej. Vi måste ändå skaffa nya ganska illa kvitto innan de andra liksom, det är galna. Ah, nej, men det var min kart. Jag har ingen kart.
Där har du din kart. Och det var ändå fel håll, så att åk inte på den vägen. Jag tror du kommer dö om du åker på den vägen. Så. Alltså. Så jag räddar i princip ditt liv. Inte snodde din vagn. Jag vet. Jag är nu för evigt i skuld till dig. Ja, du åker vidare riktigt. Perfekt. Marcus, heter du Marcus med K eller C? Jag heter Marcus med C. Bara C. Nu måste jag trycka på den här snabbt, men det kan man inte göra för det här är en delay-rörljus. Nå. Man kan inte trycka snabbt i ett delay-rörljus. Vi måste bygga om det rörljuset. Mycket vi behöver bygga om. Ja. Hela en ref, jag behöver bygga sånt. Det är så jävla kul! Speciellt oändligt med iron. Det är fan, det är min dröm verkligen. Det enda vi så här hade brist på hela tiden var alltid iron. Ja. Railroads liksom. Hur mycket railroads som helst? Oändligt med iron. Hur gött som helst. Sådär, hoppa in i vagnen. Gamling. Sådär, nu är han på väg. Är du där ute? Ja. Gött, då puttar jag in han i karusellen. In där. Så. Nu kan iväg. Han åker dit. Okej, trycker iväg han. Kommer komma ikapp med här. Jävla massa creepers här. Det är inte bra om han dör det. Uff. Okej, bra. Nu åker vidare. Och han åker höger. Och du failar på grund av att du åkte här samma väg. Så sant, så sant. Jag måste bygga något väldigt kompakt kösystem. Det skulle vara gött. Det har varit nice. Nu får ni hur mycket plats det hade tagit, jävla. Ja, men det var därför jag sa jättekompakt. Ja, jo. Men hur kompakt man egentligen kan göra det. Ja, det är frågan. Ja, just det, han kan inte komma ner för att det är glas där. Så vi får ta honom och så. Där. Så stänger vi här. Där sen. Så, och så går vi in åt det här hållet. Så jag kommer ner dit. Nu sa du, han har väl typ 2 av 4, va? Vad sa du? Är de har redan fått barn? Tog du så? Ah, okej. Okay. Ja, men det... Okej, men de kan sitta i Minecraft så alltså. Okej, men det kanske är bättre att de inte gör det. Ja, det är lika bra. Lika bra att spara våra Minecraft. Sådär, ta upp dem med minecartsen och sen dra ifrån. Vi har ju inte mycket iron nu, vet, så det är ju det den här farmen är till för. Hej, en iron golem! Ja, ser man på. What? Så vi behöver inte ens ha alla koppar fyllda? Gött! Nu ska vi se om det här fungerar bara. Jag hoppar ner här. man dör inte här om man inte är en golem, så att man klarar sig. Oh, jävlar. Åh, det fungerar. Vi fick 3 iron för den. Och så kommer de bara spana hela tiden och dö hela tiden och hamna i den här lådan. Ja, men perfekt. Ska jag ta bort all skit? Ja, perfekt. Det är gött. Ja, men då låter vi det vara så. Och så kommer den vara på det hela tiden. Jag vet inte om vi behöver ha mer golems. Eller mer gubbar. Ni kan gärna... säga i kommentarerna ifall man behöver det. Eller i chatten menar jag. För att jag tror ni vet bättre än jag när det gäller det. Så behöver man ha alla koppar fyllda eller kan vi nöja oss med detta? Oj. Jag slår dig för jag tänkte hugga bort blocket. Oj, jag hade inte ens. Vi måste nog göra till dagen om vi ska ta bort allt här. Ta bort under det i alla fall. Än så länge. Det då. Kanske. Bra. Jag bara... Det går bättre om man har alla fyllda. Okej, men då vill vi ändå ha alla fyllda. Ja, jag kan tänka mig att det blir... Öka spawnraten. Ja, okej. Jag behöver in i ditt hus först dock. Då kör vi mer i så fall. Men frågan är om vi ska ta en liten paus och gå in på open en liten stund. Jag skulle kunna.
I så fall borde vi göra det innan delayen av streamen kommer ikapp. Så jag stänger av här snabbt. Jag startar om innan Minecraft. Att Minecraft laggar mer och mer och mer och mer desto längre du har på streamen. Så jag vet inte om det är en kodläcka som går. Men logga in på Open ganska snabbt. Ja. Yes, jag är inne nu också. Jag är inne. Jag är inne i en grej som inte existerar längre. Jag är inne i... Jag är i kitten. Jag vet inte hur man tar sig bort där. Jag ser. Hub. Home. Home gick. Okej. Okay. Eken. Du har inte tillgång till det kommandot. Fan. Okej, okay, så vi ser om vi kan lyckas komma in i en survival game. Är det, vart ja, är det? Jag måste kunna ta mig härifrån först. Är du inte ekurang så du kan skriva slash fly? Nej, det kan inte göra. Kan du inte det? Nej, jag kan inte göra något av det. Jag har bara chattgrejen. Ah, du är inte 90 plus då? Undrar om jag kan ändra dig till det. Kan du inte det? Skulle den här servern vara laggfri nu? Nej, det är väl inte extremt, men ändå lite halvdant. Nu springer alla in i Survivor Games bara för att så här, hinna dit först. Till den som skrev slash spawn till mig, tack så mycket. Jag har förlorat dig all spam, men det blir bra. Det blir bra. Det blir jättebra. Jag vet inte om så här, admins kan ens höra och så här, eftersom det är så mycket spam. Vi kan köra så här fin parkour. Ja, men har de skylten så här 90 EK uppe nu? Det var faktiskt ganska snyggt. Mm. Jag vet inte, alltså det känns inte som det riktigt var så snyggt att köra i alla hörn. Men det skulle varit snyggt att ha den skylten någonstans. Ja, jag håller med. Det ser okej ut. Det är... Ja, helt okej. Jävlar man folk till det här nu. Ja, det är jävla mycket folk. Ska vi testa att köra parkour kanske först? Som en liten starter. Vi kan gå hit. Ja, jag hänger med. Ah, folk. Vart är du någonstans där? Jag är precis här. Parkour ser ut att vara stängt. Nej. Warp parkour. Okej, okay. Högklick. Ja, just det. Man kommer till det nya landet nu. Finns de andra parkourbanorna kvar dock? Ska vi se. Vad är det för parkour? Medium. Skog medium. Jag vill köra easy för att jag är sämst på det här. Jag är ännu sämre. The end medium. Medium. Den här parkouren är otrevlig. Ha? Den här parkouren är otrevlig. Står det? Aha, här borta vid mig. Någon röd sak. Nether. Smurre. Texas, lätt. Nice, tar vi Texas då. Nej, det här var mycket enklare ifall jag var på min stationära. Ja, det skulle varit det. Du får sätta din render distance på väldigt lågt. Ja, typ. Nej, jag ska klara det. Den här, Texas lätt. Ska vi köra den här? Det är den du är inne på. Ja, det är det jag är inne på just nu. Texas. Upp här. Upp här. Här är liksom, det är man bara klättrar i bergsklättring. I Texas. Kommer alla in på Texas också? Jävlar vad med folk. Ja, det är ganska mycket här nu. Alla ska göra nu. Det är därför man måste komma så högt upp som möjligt. Det är det jag tycker är lite kul med att köra så här liksom parkour med flera. För att alla kommer köra det. Så att du är liksom tvungen att verkligen... Aj, nu tränar jag ner.